Ja, hej, Per-Ola heter jag och vi har precis köpt ett nytt hus och då skulle vi renovera det och vi behövde göra en del, ganska mycket, och då letade jag efter en duktig hantverkare, ett duktigt företag, och då hittade jag Emilius Bygg via Offerta med Maslam i spetsen. Så vi visste att vi behövde totalrenovera vårt hus som vi hade köpt. Först tänkte vi att vi skulle börja med en liten del. Och då fick jag en löjt på offert och Emilius Bygg med Maslam. Jag fick en väldigt detaljerad, specificerad offert. Precis vad de skulle göra, vad det skulle kosta. Och tidsuppskattning, hur lång tid det skulle ta. Och sen när vi började bygget, så som jag ofta annars, så inser man att vi behöver göra mer än jag tänkte från början. Så jag pratade med Maslam och det kom några tilläggsuppgifter, vi kunde göra lite mer. Och Maslam och Emilius Bygg har varit fantastiska, bra dialog, lyhörda, lätt att få tag på, bra kommunikation, inga missförstånd, och de har varit väldigt noga med att jag som kund ska bli nöjd. Och det har tagit en tid, de sa det skulle ta, det kostat vad de sa det skulle kosta. Inga obehagliga överraskningar, utan allt har gått jättebra, verkligen.